Hejsan, Tobbe här. Det här är lektion nummer 2 i AutoTrader, AutoStock. Och här tänkte jag då gå igenom hur man, när man har startat upp programmet från scratch. Och det ser ut ungefär så här, hur man ska få det att börja rulla. Alltså hur man ska få in kursdata och så vidare då. Och det jag tycker man ska börja med det är att uppdatera databaserna som man har. Data och kursfider intakta. Här kan ni då välja beroende på vad ni har i ert abonnemang så kan ni då välja vilka marknader och vilka kurser som ni vill uppdatera. Och de som då är markerade så här, det är de jag har valt. Jag har large cap, jag har mid cap, small cap är jag inte så intresserad av. Och sen har jag amerikanska index, jag har terminer på Stockholmsbörsen. Och jag har även lite mini futures då från RBS Öhman och en del andra. OMXS30, det här kan jag säga att det är en egen lista och det kommer jag gå igenom lite senare hur man skapar en egen lista. Det är absolut ingenting krångligt, men jag vill ha en lista på OMXS29. Man kallar det OMXS30, men eftersom Atlas då finns upptaget både som A och B-aktier och jag väljer att bara titta på A, så har jag valt att ha OMXS29 och ta bort B-aktien eftersom jag inte handlar med den. Det här är ett demokonto som jag har, så det är alltså inte något vast konto, vill jag poängtera om någon har synpunkter på hur det ser ut eller så. Vi väljer här nu att vi säger att vi väljer att ta in 400 dagars kursdata på alla de här valda listorna då. Vi väljer att hämta data från internet. Man kan också göra så att man fyller på, man vill göra en snabb uppdatering och titta på en enskild dag på någonting då, så kan man välja också att ta det bara på en enda dag. Och ju mer data man väljer att samla in, ju längre tid kommer det naturligtvis ta. Men de här 400 dagarna kommer ta oss tillbaks till 2011, 12, 27. Och när vi då har gjort våra val, och det kommer då bli de här instrumenten som kommer att uppdateras som vi ser i den här listan här nere, kan vi då gå bocka av eller bocka i om vi skulle vilja göra några justeringar av dem då. Men när vi är nöjda så trycker vi på verkställ vald operation och då sätts programmet igång att göra den här uppdateringen. Och efterhand som vi ser att det uppdateras så ser vi att den här gröna baren då fylls på efterhand, så jag gör ett kort break för att slippa sitta och titta på den. Så, då har den här underhållet av databasen slutförts och de här 204 instrumenten som ingår i de listorna som jag valde, de är nu uppdaterade till 400 dagar tillbaks i tiden. För att nu då välja en lista att titta på så väljer vi listfönstret och sen klickar vi på den listan som vi vill titta på. Och jag tittar på den här OMXS30 som vi har här då, eller 29 som du egentligen är. Och då är det de här aktierna som ni ser, så uppdateras ju den här listan då i realtid. För att sen då välja en aktie i den här listan som vi har här, OMXS30 har jag som sagt valt då, så högerklickar man på aktien, i detta fallet så väljer jag Nordea. Och sen om jag då väljer öppna associerade diagram, i detta fallet då med den här listan, så kommer det fram ett diagram på Nordea som kommer att se ut så här. Och diagrammet kan vi då anpassa. Och som vi ser då, nu öppnar den, jag har valt att, nu kommer jag gå igenom senare, jag har valt att mina diagram ska öppnas i 15 minuter, alltså intradag då. Men om vi vill ändra till dag så trycker vi bara på dag och så kommer fönstret ändras till dag. Dubbelklickar vi, alltså vänster, dubbelklickar vi på diagrammet, så kommer vi få fram det maximalt antal perioder som vi har valt. Och det är ju i detta fallet 400 som vi valde när vi körde vår uppdatering för en liten stund sedan. Och som vi gick igenom i förra
förra lektionen så kan vi då zooma in och välja att titta på det här området så här. Nu har jag valt en aktie och för att byta aktie i och med att vi valde associerad, alltså öppna associerat med det här länk, det här listfönstret då, så dubbelklickar vi bara på exempelvis i detta fallet Boliden och då får vi fram Boliden med samma inzoomning eller vilken aktie vi nu väljer. Det gör att det är ganska enkelt att gå igenom en lista och titta på olika aktier med vissa indikatorer för att se vad man tycker är köp och säljvärt i så fall. Det var det. Och sen kopplar vi då på, markerar vi diagrammet så kan vi koppla på de indikatorer som vi vill ha då. Om vi säger att jag vill lägga på medelvärden exempelvis EMA 5 och EMA 14 och som ni ser här så har jag då, om jag högerklickar så mycket genom förra avsnittet då, så ser ni att man gör så här. Och sen väljer vi till exempel MACD så här. Så följer det ju med när vi byter aktier naturligtvis. Det var det. Det är grunden för att plocka fram listor och diagram. Och i nästa avsnitt så tänkte jag gå igenom hur man bygger en arbetsyta. Alltså hur man sparar de aktier och inställningar som man vill titta på i en arbetsyta som man då enkelt väljer i den här listan här uppe. Och det går igenom i nästa avsnitt.